Nu får du se. Check out the weird shaft arrangement. Big and beautiful cat. Button acts as floor indicator. Lick means floor selected. And if it stays lit, it means that the elevator is literally going on just that floor. This elevator cannot slow down a level up there. Nej, hissen gick upp. En sån typ av styrna som ska hitta sig själv och vända. Det kan vara fel på thyristoren och på den här hissen.